green screen. Det är skoj. Om du lyckas förstås. Om du misslyckas, då är det inte lika kul. Då står du där med en grön bakgrund som du inte kan göra någonting med. Var noga med ljuset framför dig, bakom dig och kamerans exponering. Varken över- eller underexponerat. Just det, du ska inte ha på dig gröna kläder. Wow. Här har du ett exempel på hur det kan se ut om du lyckas eller misslyckas. Datorn gillar raka rör. Alltså kontrast, tydlighet. Om du har en jämn och fin grön, illgrön yta i kontrast mot dina hudtoner och ditt hår, då fattar datorn. Det där ska bort. Det där ska vara kvar.